This song is Karusellen. The first line is Jungfru, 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 kär. Repeat after me. Jungfru. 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 Jungfru, kär. Jungfru, kär. Jungfru, kär. Jungfru, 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 kär. Jungfru, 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 kär. Jungfru, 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 kär. The next line is Här är karusellen som ska gå till kvällen. Repeat after me. Här är. Här är. Här är. Karusellen. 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 Här är karusellen. Här är karusellen. Här är karusellen. Som ska gå. Som ska gå. Som ska gå. Till kvällen. Till kvällen. Till kvällen. Som ska gå till kvällen. Som ska gå till kvällen. Som ska gå till kvällen. The next line is 10 för de stora och 5 för de små. Repeat after me. 10 för de stora. 10 för de stora. 10 för de stora. Och 5 för de små. Och 5 för de små. Och 5 för de små. 10 för de stora och 5 för de små. 10 för de stora och 5 för de små. Tio för de stora och 5 för de små. The next line is skynda på, nu ska karusellen gå. Repeat after me. Skynda på. Skynda på. Skynda på. Nu ska karusellen gå. Karusellen gå. Karusellen gå. Skynda på, skynda på. Nu ska karusellen gå. Skynda på, skynda på. Nu ska karusellen gå. Skynda på, skynda på. Nu ska karusellen gå.
The next line is, för ha, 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 nu går det så bra. Repeat after me. För ha, ha, ha. För ha, ha, ha. För ha, ha, ha. Nu går det så bra. Nu går det så bra. Nu går det så bra. För ha, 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 nu går det så bra. För ha, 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 nu går det så bra. För ha, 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 nu går det så bra. The last line is, för Andersson och Pettersson och Lundström och jag. Repeat after me. För Andersson. För Andersson. För Andersson. Och Pettersson. Och Pettersson. Och Pettersson. Och Lundström. Och Lundström. Och Lundström. Och ja. Och ja. Och ja. För Andersson och Pettersson och Lundström och jag. För Andersson och Pettersson och Lundström och jag. För Andersson och Pettersson och Lundström och jag.